Jag heter Johanna Munk av Rosensköld och jag är kontorschef på Tengbom i Stockholm. Jag är också ansvarig för vår produktdesigngrupp som består av 3 personer med mig och en praktikant. Tengbom Produktdesign jobbar mycket med möbelformgivning. Vi tänker i en framtid att vi skulle kunna jobba egentligen mot Tengboms alla olika affärsområden. Landskap, arkitektur. Just i dagsläget så jobbar vi mycket kopplat mot inredning och designar möbler. Tengbom Produktdesign har nog fötts ur ett behov där vi har jobbat i stora komplexa projekt och sett att det faktiskt saknas en hel del produkter. Där någonstans så började det, men så som vi jobbar idag när vi blivit mer etablerade så är det ju alltid från att vi blir kontaktade av producenter som gärna vill jobba med oss och de kan komma med en idé om en produkt. Det kan komma ur att vi har haft brainstorming och skannat marknaden och sett olika luckor och velat svara på dem. Eller så som vi började egentligen med att vi jobbar i projekt och så ser vi att det finns ett behov där och vi hittar ingenting som matchar det som vi söker efter. Processen när man tar fram en ny möbel kanske inte är som många tror att man sätter sig ner och tänker och har en idé om en möbel, utan vi försöker snarare jobba utifrån att det finns ett problem som vi ska lösa. Kanske våra arkitektkollegor har kommit till oss och sagt att vi hittar inte en stol i lämplig höjd eller vi hittar inte ett konferensmöblemang som är certifierat hållbarhetsmässigt som fyller de funktioner och krav som vi ställer. Jag tycker att det är fantastiskt att kunna tillföra miljöer den sista detaljen. Att komma ner i detalj som arkitekt som inte alltid kanske våra budgetar eller tidplaner håller för. Det kanske man någonstans kan tillföra i en produkt eller i något omhändertagen detalj. Och som sagt, pricken över iet. Jag tror ofta att produktdesign är det i våra projekt. Bra design för mig är någonting som fyller en funktion men som också väcker känslor. Bra design är inte nödvändigtvis vackert. Bra design ger en reaktion hos den som ser den och känner på den och sitter i den. Bra design kan man leva med länge. Jag heter Matteo Gustafsson. Jag jobbar med produktdesign på Tengbom sedan 3 år tillbaka. Jag är utbildad möbeldesigner med en bakgrund inom möbelsnickeri och formgivning i trä. Grejen är att när jag var liten så höll jag ju typ på med formgivning utan att jag fattade det. Alltså när jag var väldigt så här kreativ, så jag gjorde väldigt mycket, men när jag växte upp så var det ingenting man pratade om i skolan, att det är ett riktigt jobb och bla bla bla, du vet. Men en dag så, efter att ha pluggat på universitetet med olika ämnen och så här, så insåg jag att det är inte det här jag ska hålla på med, jag ska ju formge liksom. Alltså motivationen till att göra en ny produkt varje gång, det är ju någonstans att hitta en lösning på ett problem. Det finns ju antingen ett konceptuellt problem, eller vad man säger, en konceptuell lösning man försöker hitta. Om man formger för ett projekt till exempel. Om ett företag kommer till oss och vill ta fram en produkt, då måste jag ju ta hänsyn till vad det är för företag. Analysera det företaget för att hitta liksom bästa produkten för dem. Och det är också varumärkesbyggande i sig. Att liksom hitta den här potentialen till den ultimata produkten för det företaget som lyfter företaget. Det är ju det som är ambitionen också när man träffar ett företag. Jag vet att det är många som diskuterar vad är det för nytta med att rita en ny tandborste till exempel. Det finns ju redan liksom. Men någonstans måste man ju ändå ha ambitionen att göra en bättre produkt än det som redan finns.